Den här dör nu. Är det här du eller? Va? Är det här du eller? Ja. Vill han picka? Så, där är lite grejer. Och nyxa också. Kolla upp så att det kommer någon ny fan. Sätt folk hela tiden. Oj. Jag droppar min picka där. Så att det är livat som fan här alltså. Får du kolla om pickan dyker upp där? Eller staketet eller vad fan det är. Ja, jag ser det. Jag har sprungit över den. Jag är i röda huset. Oj, någon skjuter där. Hör du inte vart? Jag såg honom. Sköt han eller? Mm, jag fick ju. Shit. Fan, jag såg ju inte förrän du började skjuta. Han flög rakt in i huset. Det kom ett zombie var det till. Först när du började skjuta så fattade jag vart du var. Först då så var du. Va? Sen såg jag SQS:en. Jag kan inte vara du. Han du plocka någonting eller? Ja, jag flög iväg. Flög väl under huset fast. Mm. Ja, han ligger där under. Jag ser. Ja. Han har glitchat igenom den. Går du komma åt den eller? Nej. Han är död. Nej, det står en zombie där. Det står en zombie där. Fult, det blev så. Du som laddar det. Mm. Oj, det kom zombien. Där eller? Ja, jag kommer över. Medkit. Mm. Nej, det var du. Gå ner. Jag måste pissa. Jag måste gå och lägga mig snart. En kille här utanför. Thank you.
tillbaks. Jag dödade precis en kille. Alltså? Mm. Tror att det är en till där nere. Här nere? Mm. Bort är den? Jag vet inte vart hans kropp tog vägen. Jo, den ligger utanför. Jag sprang förbi trappan här nere. Satte jag mig upp och siktade på honom. Shit. Och så sprang han sprang förbi igen. Och det kommer en zombie då? De matade ett helt jävla magasin. Kommer in den. Shotgun. Jag satte några kulor igen. Han dödade dig. Jag vet inte. Ser han. Det är någon mer här med... Är det du som går eller? Mm. Det var någon mer... Det var någon med SK som sköt och någon med M4 som sköt. Han död med... Mm, det var en till med M4. Ja, men han var längre bort. Mm, okej. Okay. Ja, var med en med M4 är död där nere. Hans lik försvann. Nej, det ligger utanför dörren. Nähä, nej det försvann. Nu är jag med shotgun i alla fall. Som funkar. Ja, det är inte mycket mer. Fan vilken jävla trafik det var här då. Första killen med M4, jag fick så jävla panik. Jag bara sköt ett helt jävla magi. Jag vet fan hur många gånger jag träffade honom.